kommer de. De tar in. Henrik gick först. Nej, Rasmus ligger först. Rasmus ligger först, han har bytt bil. Sen kommer Gunnar. Och Henrik, han gasar på. Ja, jag missade filmen. Ja, det är helt omvänt mot vad det var förra loppet alltså. Då låg ju en Gunnar först hela tiden. Henrik var ju tätt in på Rasmus, Rasmus hade ju tekniska problem. Ja, precis. Även han har bytt bil nu. Han har ju... Nu händer det något. Nej, nu han kommer... Han har bytt kommer... Ja, Henrik han jagar på, men han ligger sist. Gunnar, han är hackig här på Rasmus här. Rasmus känner sig som en hare, tror jag. Han måste dra. Han måste dra lasset. Ja, det hänger med på fartvinden här, så att säga. Ja, där kommer de om. Gunnar ligger sist där borta, det ser. Nu är det svårt att se här. Nu är de i den svåraste kurvan där med vattenpölen. Ja, visst. Ja, nu kommer de snart här uppe. Det är spännande, nu kommer de med på upploppet. Ja, nu kommer de. Ja, Rasmus ligger först. Rasmus ligger först, det är fantastiskt. Han har tagit kaps alltså, sen förra Men nu säsongen. Är de ute på gräset. Nej, det var de inte. Nej, det var de inte. Han har tagit... Herregud. Ja, han ligger kvar. Nu har Henrik... Ja, han är fortfarande efter. Han kanske sladdade i kurvan där borta, det fick vi inte se. Här kommer de. Oj, nu får vi se hur det går för Rasmus i kurvan. Hur ska det gå? Ja, kom igen. Han försöker, han ligger hackig här. Försöker ta sig om i kurvorna. Det är där det är bäst att köra om. Och nu sladdar de. Det skriker ju däcken precis som det ska vara. På sån här tävling. Det är lite blött på vägbanan idag. Det har ju varit ett kraftigt regnskyfall. Ja, det har varit. Men det har torkat på sina fläckar. Och det är där det gäller att gasa på som allra värst. Eller hur, Mia? Ja, vi har ju själv varit där ute. Jag provkörde det igen idag. Ja, men på förr, när vi var stora. Ja, precis. Ja, det är ställningen är samma som förut. Ja, hur har du sett den tidigare säsongen då? För tidigare säsongen, ja, då har ju Henrik alltså haft en väldigt bra mellantid på många ställen. Och... men inte riktigt kunde ta sig toppen. Gunnar har ju haft lite problem med tummen där. Den är ju... den har ju liksom åkt av så att säga. Några gånger. Åkt av banan. Och Rasmus hälsen har ju inte varit som det ska. Men nej. Nu ser den ut att ha läkt. Nu gjorde han ett bra försök där. Bra försök. Bra försök i andra hitet här. Bra försök att komma och det är svårt att köra om. Gunnar... Nu tar han den. Nu tar han den. Ja. Gunnar stenhård där och håller Henrik. Blockerar honom totalt. Blockerar alltså. Henrik. Nu kör de inte ens. Jag tar det lugnt alltså. Någonting kanske har hänt. Vad kan de ligga på? 100-120? Ja, alltså 50? Jag tror min 30. Hur har det går du inte sett? Fort nu alltså. Rasmus håller sig bakom axeln. Vad kan det vara ödesdigert? Hur har de... kan de ta sig om där på raksträckan bakom precis. Kullen här som vi ser. Hur har de laddat upp för den här säsongen? Hur har Henrik laddat upp? Ja, de åt ju lite rester förut idag och sen så har de vilat en hel del. Jobbat lite på musklerna genom att snickra och skruva och spika. Nu har det hänt något här. Nu har någonting hänt. Henrik har kommit om med stor steg. Rasmus har halkat efter. Han måste ha fått en sladd. Vi har inte sett. Nej. Jag får kolla på nu gäller det. Nu har han riktigt tagit hem. Nu har han tagit hem där tror jag. Nu var han i gasen. Nu tar han hem där. Nu får de jobba hårt. Det är minst 15 sekunder mellan. Ja, det är 3 sekunder. 1-2 sekunder. Nu kommer det här. Jag har vunnit första loppet här, men vi får se vad Henrik kan göra utav nu ser det ut. Nu händer någonting där. Nej, nu tar jag en igen här. Ja. Gula faran som vi kallar honom längst fram där. Han gasar på. Nu måste... Vad spännande, synd att vi inte kan se där borta. Ja. Då kanske det händer något nytt där borta. Vi får se på bilderna efteråt. Ja. På andra kameran. Vi återkommer när det närmar sig slut. Ja. Halva tiden har gått om en minut. Ja. Hej.